Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna tillbaka till våran sporteftermiddag på här på Glimt TV. Lounge KMT sitter vi på. Johan Engberg, Fjöta, välkommen. Tack så mycket. Tack. 2018, hur har året varit? Ni har ju haft både det här bredden och toppen med som vanligt, kan man säga, med Göta. Ja. Nej, men det har varit bra. Vi har gjort ett bra idrottsligt år. Kammat hem 37 individuella SM-medaljer och då pratar vi 15 år upp till senior. Vi har haft 13 aktiva med i landslagen och vi har haft 16 tränare med landslagsaktiva i vår miljö här. Så att, man får säga att vi är till fred och vi inledde året på ett jättebra sätt med att på Tingvalla kvala båda lagen till lag-SM-finalen då. Där senare tjejerna tog brons som tredje bästa förening. Där ska Göta vara med, för det har ju alltid varit för. Precis, ja, men där är ambitionen att vi ska vara med och vi vill vara med och vi vill också vara med och slåss om de här fina placeringarna. Så att, ja, det var ett bra år på det sättet, jättekul. Och sen så är det inte bara toppen med Göta, utan det är ju bredden som man ser med motion och allting. Det startar ju upp lite större med vårhuset och sen rullar det. Ja, alltså, precis. Och pratar vi bredden i verksamheten först så är det ju en jätteambitionsnivå, hög ambitionsnivå som vi har nu. Vi säger att vi ska erbjuda någonting för alla på alla nivåer, på alla ambitionsnivåer och dessutom i alla grengrupper. Så det är ett stort åtagande som vi säger. Är det något nytt att ni försöker att skruva lite mer på det här? Eller? Nej, utan det har stått i vår verksamhet så det är ganska länge egentligen. Och det är ju det som är grunden. Däremot är vi över tid lite olika bra på de olika delarna. Då. Men även i år så känns det som att vi har en god rekryteringsbas. Ungdomar vill prova på friidrott. Och jag tycker att vi har ett bra koncept för de yngsta i hur vi tar emot dem och välkomnar dem. Och de får prova på ett enkelt sätt till att börja med. Mm, och så är det en gala då, i somras är 5000, det måste kännas wow. Ja, men, ni är tillbaka på den riktig nivå. Ja, pratar vi sen arrangemangen då som lite grann finansierar vår verksamhet och gör att vi kan erbjuda den verksamheten vi gör då. Så har det varit ett bra år med Karlstad Grand Prix kanske som den klarast lysande stjärnan i år då. Som du sa, en fantastisk publikfest med nästan 5000 i publiken, en världsstjärna i Armand Duplantis på plats tillsammans med flera världsstjärnor, två svenska rekord och ett diskuskast som hette 69-11, banrekord för Tingvalla, och det kastade Daniel Ståhl i medvind. En diskus ska gå i motvind. Precis, då lyfter den längre. Va? Men det är nästan så att liksom, man blir så bortskämd med resultatnivån och händelserna på den här tävlingen i somras att man glömmer bort sådana där fantastiska världsresultat som det var. Mm. Men så det var häftigt. Lite tufft med väder något år här på, men nu visar ni ju gärna att intresse finns här för friidrotten. Och ni har ju fått fram några egna här också som kan konkurrera och som kanske kan konkurrera framöver också. Mm. Ja, jag tänker på Larsson till exempel, Henrik Larsson och ja, ni har ju Skog och ja, med flera då. Ja, nej, men vi hade ju som sagt varit deltagare på Europamästerskapen även i år, både Henrik och Sofie hade möjlighet att vara med där och vi hade också Henrik på junior-VM och pratar vi Henrik Larsson så är han ju en av världens bästa juniorer på sprintlöpning just nu. Vann det svenska mästerskapet på 100 meter i år på 10-14 som är 400 delar under det svenska rekordet men i lite för mycket medvind då. Så Henrik är ju en egen produkt från början, tränas av våra egna tränare. Hans mamma som är en av tränarna har fostrats i föreningen också. Då. Där kommer det bli jättespännande att följa Henrik. Nästan man får gå söd som gammal sprinter och prata om 10-14 för det är en häftig tid. Ja, det stannar ju förr någon gång och nu ska jag gå tillbaka lite längre på 70-talet på Garpenborg på 10-25 och sen händer det inget på en jättemassa år. Så... Precis. Där nere på tider på 10-14, ja. Då börjar man prata Europa-elit då. Ja, men verkligen. Och Henrik som bara är 19 år i år, känns ju oerhört spännande att följa framåt. Så att, det är en man för framtiden och ja, men det ligger såklart varmt om hjärtat när det är en egen produkt och också en sprinter då. Mm. Ja, du är ju gammal sprinter där, men och sen så fortsätter ni hösten också. Det är kalvrus, det är tjurrus, det är allting. Ja. Ja, det rullar som vanligt. Ja, men alltså året som har varit i år har varit intensivt men ändå ett ganska
normalt år, om man får säga så. Då. Det nya för år var energiruset som vi lanserade ett lopp på hösten i mörkret med pannlampor fördelaktigt. Som också var en jättetrevlig och härlig tillställning där vi fick väcka upp det nygamla arrangemangsområdet med i Bärskogen som ju var trevligt att köra med igen. Då. Så där är ambitionen att köra vidare även 2019. Då. Mm. Vi går in på 2019, nu är det ju ett jätteår för Göta här, ja. Och ni börjar ju mobilisera, det har varit alltid nästan varit bra genom åren att sådana som varit med i längdhopp och lite olika kommer tillbaka, men nu har ni fått mobilisera extra mycket här för det här blir ju ett, berätta lite om 2019, det är spännande. Ja, men det är många delar, vi har ju blivit förärade med uppdraget att arrangera friidrotts-SM och vi gör det sista helgen i augusti egentligen, så ett ganska sent SM. Vi har valt att köra ett Karlstad Grand Prix även i år. När vi hade SM förra gången 2004 så tog man på oss med Folksam Grand Prix, Karlstad Grand Prix. Men i år och nu känner vi att vi har ett bra publikunderlag. Vi vill gärna bjuda på mer friidrott, inte mindre. Två större tävlingar precis. I år istället för en. Precis, så vi kommer att köra 3 juli med Karlstad Grand Prix. Lite tidigare än vad det har varit de senaste åren. Och sen kunna ladda upp för ett SM i sista helgen i augusti. Och det är såklart superhäftigt att kunna bjuda på en riktig friidrottssommar. Och sen en friidrottsvecka planerar vi också. Under SM då. I samband med SM där, hur ser det ut med det eller större mästerskap det här året? Kommer det att ligga någonting som det påverkar er eller? Ja, och det är delvis ställt för vi har valt det här datumet då, tillsammans med förbundet, men VM går i Qatar i Doha och det går första veckan i oktober. Och då kände vi att det troliga scenariot är att man kör en tidig säsongstart och sen har man en träningsperiod andra halvan av juli, början på augusti. Och då skulle SM då komma perfekt och fortfarande inom kvaltiden för VM. Det som händer då är att Finnkampen, våran kära landskamp, kommer en vecka innan SM på Stockholms stadion. Direkt sänd på tv om man inte bemödar sig att åka dit. Så då kommer man att prata om SM i Karlstad också ur den aspekten. Då. Så att vi har hamnat bra och jag tror att vi kommer kunna bjuda på en riktig folkfest på Tingvalla då. Jag har fått följa efter, för det är ju inte VM så sent som det är nu då, i år, det är ju, eller nästa år 2019, då. Det har ju fått gjort att ni har fått tänkt om också då. Ja, men det blir så, man får anpassa sig lite grann. Sen hade vi tur i ett annat perspektiv och det är att augusti 1919 så invigdes Tingvalla IP med ett SM i friidrott. Och det var med anledning av det här mästerskapet som man byggde Tingvalla och det känns riktigt häftigt att kunna nästan på dagen 100 år senare kunna liksom stänga Tingvalla på något vis med ett friidrotts-SM. IF Göta gör de här traditionerna också där då? Ja, men precis. Nej, men det känns super och nu med de nya planerna på nya arenor, det fantastiska beskedet och beslutet som politiken gav i maj månad där vi ska starta och bygga nya arenor 2020 känns det ju jättebra och liksom kunna stänga Tingvalla på ett värdigt sätt med det bästa svenska mästerskapet i friidrott hittills. Mm, lite med även för Göta eller? Ja, men det får man säga. Och det känns vi har en härlig hunger hos medlemmarna också och medlemmar och organisation som vill framåt hela tiden och det tycker jag känns jätteroligt. Det har ju varit lite krångligt med friidrotter runt substanser och Ryssland och allt möjligt sånt här, men det har inte påverkat just Göta och den svenska friidrotten, för om man går tillbaka till som jag såg du sa någonstans, det här med vem springer fortast, vem kastar längst och allting på svensk mark då. Mm. Nej, men så, och det jag sa då var väl egentligen att jag tror att friidrotten som grundprodukt kommer alltid vara attraktiv. Det är samma förutsättningar för tjejer och killar, det är samma förutsättningar egentligen för oavsett vilken ålder man är också. Det kommer alltid vara intressant att ta reda på de här grejerna, vem springer snabbast och vem hoppar längst och så. Så jag tror inte vår grundprodukt är något fel på alls, däremot så kan man fundera på hur vi presenterar det ibland och vilka stories vi berättar i samband med det här och så. Och det tror jag vi kan förbättra oss på och det vill vi fortsätta vara i framkant och det är någonting vi kommer fortsätta med när det gäller våra egna idrotter och berätta deras historier men också när vi kommer till att bygga intresset för Karlstad Grand Prix och ett friidrotts-SM. Mm. Men det startar ju egentligen allting tidigt här med motionslopp och det här vanliga.
Det kommer ju vara kvar som vanligt och sen så kryddar ni anrättningen med lite... Ja, men precis. Ett exempel på hur vi liksom flytta gränsen och gjorde någonting nytt, det var ju när vi kastade slägga över Klarälven här mitt i Karlstad. Mm. Det var ett sätt som man aldrig hade sett släggkastning på i världen någonsin förut. Och det är vi superglada att vi kunde liksom flytta har gränsen. Har ni någon ny idé då som ni ligger och ruvar på eller? Ja, men nu i samband med SM och egentligen varje år inför Karlstad Grand Prix så tittar vi på om vi kan vrida och vända på olika grejer. Så det finns en ganska lång... Ni har ju satt ut kulstötningsringar och lite sånt där också. Ja, men exakt. Vi stötte kula på torget ett tag och så det finns liksom många idéer, men sen ska de funka i praktiken och de ska vara tilltalande för alla inblandade. Det måste vara ett mervärde för de aktiva, det måste vara ett mervärde för publiken och för våra partners såklart. Så att det är det man får ta hänsin till och tänka på när man gör nya, ska sjösätta nya idéer. Då. Men de finns där, men jag tänker inte avslöja dem idag. Nej, men när man tittar på spåkulan här, då, vad önskar du att ha 2019? För du har ju ett digert bord att jobba med nu. Vi önskar oss framgång för våra aktiva såklart och att de aktiva fortsätter att utvecklas. Vi har ett jättespännande gäng nu inför nästa år om vi pratar elitaktiva och hoppas verkligen att de kan få till det. Arrangemangsmässigt så är det ju superkul och hoppas att det blir uppföljning med Karlstad Grand Prix, lika mycket publik och våra världsstjärnor på plats. Samma sak på friidrotts-SM, att vi kan bjuda på någonting extra under den friidrottsveckan som vi bygger där. Sen ska det också bli spännande med Karlstad stadslopp och Götajoggen som ju jubilerar och firar 40:e gången. Där har vi tagit hjälp av grundaren av loppet, Ulf Karlsson, som är inne och jobbar nu med oss på kansliet en hel del i den frågan. Så Karlstad stadslopp och Götajoggen kommer ju innebära två distanser och en hel del andra nyheter också som vi får återkomma till, men det känns spännande. Men kanske två distanser i loppet där då, så ja, man kan välja där då. Man kan välja Götajoggen. Det var ju 15 kilometer från början detta och det var lite tufft för många. Ja, men precis. Och nu väljer vi att ta tillbaka namnet Götajoggen. Men Götajoggen blir en 5 kilometers option. Och sen kör vi Karlstad stadslopp 10 kilometer. Så det blir två lopp i samma lopp kan man säga. Och där tittar vi just nu på en bansträckning som ska vara tilltalande och ett arrangemangsområde förmodligen som blir ett nytt och inte Sundsta. Kul. Men till sist, det här med att få fram några lokala killar eller tjejer som kan vara med och mäta sig på lite hög nivå. Hur viktigt är det? Ja, men det tror jag är O för oss. Och det har ju kommit många svenska mästare från Karlstad tidigare då. Ja, eller från Värmland ska man säga. Värmland ska vi säga alltså, våra föreningar ute i Värmland är otroligt viktiga för att förse liksom landslaget och mästerskapen med aktiva och potentiella medaljörer och sådana som kan ta placeringar på mästerskap. Så att det är verksamhet ute i Värmland kommer att vara en nyckelfråga för oss i föreningen här. Och det vill vi fortsätta medverka till. Och det pågår just nu en organisationsutredning på förbundsnivå, Svensk Friidrott. Vi får se vad den ger, men förhoppningsvis kan det ge oss också ett större mandat eller att man på något sätt gör om så att det blir lättare att samverka med de mindre föreningarna också. Då. Jag tror att vi kanske är en föregångare i Värmland i det vi gör idag, men vi vill bli ännu bättre på det. Jag är ute i SM då i augusti-september och jag menar det kanske gör att det tränas hårdare i andra värmländska klubbar också mer målbudet. Ja, men det är förhoppningen och där har vi väl än så länge inte riktigt kommit fram. Men ambitionen är att det ska vara en angelägenhet för hela Värmland såklart och definitivt för värmländsk friidrott. Så vi kommer att försöka jobba lite med de värmländska föreningarna även på den bollen. Då. Absolut. Johan Engberg, klubbchef IF Göta. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack själv. Och till er andra, där ni följer väl Glimt TV på glimt.tv eller sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en fortsatt bra dag eller kväll. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Stena Recycling. Assembling. Och Eldialog.